Armageddon. Ja, vi är Armageddon. Åh Jag vet inte, det tar 2 sekunder att downloada. Ja. Team Supreme, Grind och Breakfast Pirates. Worms. Alltså Jag den spelar det med på Jetron. jag spelar till bra. Jag har såna kör. Oj här. Jack Barrot för det här att jag var nästan så väl så det. Han som äger sushi det bara screw det. Ja. Nej, ikke hvis han er godt sted, ikke så. Man kan välja. Ja. Der du i gjør det. Bare som man hever en chans. Shit, jeg vet ikke hva jeg skal klikke om det. Men kvinner är kanske på här då. Altså Grind. Nej. Han hinner mitt i kom. Jeg kan. Feeling lucky, fuck. Okay. Gör vi. Vi på Jetron Andreas. Ja, det. Vi spiller vi bare en arm. Okay, fuck. Okay, det är klart till the grenade bounce shot of a lifetime, eh? Uh-oh. Main target even there. Oink. Ooh. Grenade bounce shot of life. Så han räcker lastfärd. Oh ja. Lastfärd. Investera i framtiden. Ja. Don't worry, dude. I got this. Fara banan. Undrar. Så höjda ska jag räcka det. Grenade. Det kan leva i. Båda efter honom. Det är så kommande och det är så kommande. No! Nej, det är typiskt. Nej. Aww. I don't got it. I lost it. I lost. Ja, fuck yeah. Lever jag alltså Du fast. kan kasta upp efter Esper. Ja. Only option. Only option. Vi har smäckat och det för sig man. Hemma och ändå skåda av. Eller... Man brukar ta ofta som vid. Tillsammans. Ja. Inte som nu. Nej, jag var så tryck på alla. Oh man! I took that from the gods. Ow, man. Cat accent, Oh yeah. Uh-oh. Reinforcements? Nej, bara vinter i november. Ah. Det är det kanske. Inte grenades. Uh-oh. No! Fuck! Jag räknar så väl. British Arsenal, this what is the hell? Har vi bara sagt det? Okej, jag får bestämt det. Okej. Bruk, ja! Du vet inte så. Kassa! Han hoppar i en gång. Så hejer vi inte vidare. Special delivery. Jag tror jag skulle flicka långt griv. Vad kör då? Fuckar ju upp Simon. Då ser jag. Hitta. Jag går inte akkurat se på det där. Och så kan du just inte skoppa med nya som minna vid en bazooka-skådet. Aj! Tack för Jesper. Jag vet inte. Well, How glory be? ja. Jo, chat ska bli reinforced. Oh my god, vad ska jag göra? Follow the dream. Follow my dream. Jag kan help. Alltid gör det half-ass där grej. From the gods. Ja. Jag vet inte. I don't know anymore. Hey. Vet inte ni vet. Oh. Yo! Bil. Very good. Jag ska fuck it. Jag är väldigt uppe. Oh no! Oh no! Demonstration. Time of shine, Simon! Det är så här. Ja, fint. Special delivery. Ska jag släppa upp er?
Nej, kan ikke skjønne det vekk. Den tippa jeg bare som jeg kunne er sånn bare grave og just shit. Screw it, det er ferdig nere. No! Go. Handy. Hey! Jeg rakk ikke en gang! Skuffende. How glory be! Alright. Kan du... Kan du gjøre det? Oh no, jeg made it død. Oh, fucking useless. Gott Levi, gott. Ja. Oh, man! Jeg tror... Fuck just. Jeg vet ikke så, man. Fuck. Det er ikke å dodge, det er det som gjør det. At least you tried. At least. Fire! Oh! Takk for det, Simon. Du was gjorde det there? mer for meg. Yes, sir! Vet jeg. Jag dodgar konstgrässpel. Hva vet du hva? Hva vet du? Kom igjen. Ok, jeg må prøve noe spakt. Åh, det var gott. Det var gott. Carrot jumper! Uh-oh. Carrot? Wee! No! Ah. Overshot! shit! Overshot! No! No! Jeg vil ikke slenge det alt det der. Well, street cred. Hands. Yes, sir! Carrot jump. Hvor har du det langt? Vet jeg vet at det Shit, 4 månader vet du vattnet är att man hävdar han platölja. Gosh, Hva alltså. skal du gjøre med det her? Jeg vet ikke hva det er, men... Det är väldigt säkert va? Har vi? Säkert ommen eller så bild så. Jeg vet ikke, jeg vet ikke hva det er langt. Du kan checka det nu. Jeg spurte jo å spekle litt på noen. Vi hadde ikke kjørt. Hva shit gjør det? No! Oh my god! Han har ikke jump. Hva var jump? Gasp! Oh no! Hva var hopp, Esbjørn? Shift? Enter et eller annet. Hoppa er enter. Nei, backspace. Åh, jeg tror ikke det er space. Uh-oh. Ikke 18 og easy target. I guess. Hey, I know! Nej! Run, Forrest! Run! Mr. Cat. Oh, Oh, nej! Motherfucker. One of them is... Det är min där. Oh, nej! No! No, shit! Aj. Oh. Stacon! Damn! Oh, holy shit, Simon. Yes, sir! Det är bobbade go. Okay. Bad move, Levi. Kan det vi? I don't know. I don't know anymore. That's a gift from the gods. Jag får nämligen No? Okej, jag får bara satsa mega nekver. Take cover, you hear? Oh yeah, sweet escape Simon. Tack för er bitches. Y'all crazy! Y'all crazy. Så står det. Jag sa det. Fucking perfect escape. Jag vet inte hur jag gör det. Jag vet inte hur jag alltid gör det. Nej, fuck. Jag spelar nästa en.
gutta. Rage gutta. You're fucked, you're fucked, you're fucked, you're fucked. Ah, fuck. Jag ska tjena! Dodge med mer lever. Tjena YOLO escape, lyckas vi nu. Oh shit! Retreat. Nej. Nej. Det är mig. I got you. Oh! What a sad way to go. No, well played. Well played. We are the winners. Yo, girl. Bitch. Oh yeah! SV för Beck, alltså det är typiska honom. Speaking of Espen, kan jag fuck för den?